Hej och hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Skräckpodden Vargtimmen. Med mig Thomas. Och med mig Lars. Vi ska idag som utlovat ge oss på Filmfranchisen kanske vi kan säga idag. VHS. Vi ska ta ett helhetsgrepp på Bloody Disgusting-grundaren Brad Miskas antologifilmserie och göra vårt bästa för att strukturera upp våra ganska vitt spridda intryck. Så är det. Vi kan också komma ut här direkt med faktumet att vi kommer dela upp det här i två avsnitt. Enligt följande disposition. VHS 1 och 2 i gratisfiden här idag. Sen pratar vi om VHS viral, alltså trian, och spin off filmen. Siren i Patreon-flödet. Och om tre veckor igen så kommer vi blåsa igenom resterande fyra filmer i den här. Inte serien, men som Thomas sa franchisen. Det finns åtminstone en film till som sticker iväg med en annan titel och mer anspelar på en av de andra VHS-filmerna. Ja, en spin-off är det väl egentligen fråga. Ja, Ja, spin-off kallas det, visst. För det, Anledningen till att vi delar upp det så här, vi har ju tagit större franchisegrepp tidigare, men det är så att de här filmerna innehåller fyra till sex berättelser. Varje film alltså, och varje berättelse har då liksom en karaktärsteckning, en konflikt, en stegring. Point of no return kanske. Och oftast ett klimax, ibland rent av ett antiklimax. Har du tänkt på att det rent strukturellt i de här, de flesta av de här VHS-filmerna går att jämföra med Anders Fagers struktur i samlade svenska kulter bland annat? Och sådär? Jo, men det har jag gjort. jag tänker att det är mycket att göra med en paketering av ett material som egentligen inte har så mycket med annat att göra. Utan det handlar om att presentera en brokighet som en helhet. Ja, det, ja, och, och att precis. helt enkelt välja att det, det här hör ihop. Mm. Gör vad du vill med, med hur det hör ihop. Ja, exakt. Och det du pratar om här är ju egentligen då någon form av eh, ramberättelse som, som får agera på något sätt. Eh, ja, ram helt enkelt till de andra berättelserna. Ja, Anders mm. Fager har ju sällan ens det. Nej, Utan just det. det. Det är inte hans... Eh, Berättande. det är inte skiktat i att det här är sammanhanget och det här är de enskilda delarna. Utan hos Anders Fager så är det snarare så att boken är ramen. Ja. Här är en tryckt bok, den innehåller allt möjligt, pussla som du vill och i vilken ordning du vill. Mm. Ja, Bläckfisken och sjömannen har ju lite mer den här ramrättelsen egentligen. Som man återkommer till ja, mellan mässorna. Så, så är det ju. Det här Absolut. är det faktiskt lite mer likt egentligen. När jag tänker Anders Fager så tänker jag egentligen eh, samla svenska kulter. Jag såg henne idag i receptionen och en man av stil och smak. Mm. Det är liksom Anders Fager-primen för mig. Mm. Säkert för många. Kanske var honom. Ja, det där var en liten iakttagelse som eh, kanske var värd att ta upp så här innan. Vi pratar om varje enskild film för att det gäller nästan alla filmer. Mm. Applicerbart. Ja, men det finns något i det här fragmentariska. Om man någonsin ska jämföra Anders Fagers språk också så kanske det är läge här idag att, att jämföra det med en skakig hand-kamera. För det är också det det frågar om här i VHS-filmerna. Ja, och sen är det ganska mycket sprit och timmar och svordomar. Mm. Och galenskapen som ligger och pyr under liksom den, den till synes vanliga synbara verkligheten. Mm. Precis under ytan så händer det en väldigt massa konstiga saker. Sen kan man ju passa på att eh, avfärda varje möjligt antagande att VHS skulle vara någon sorts Kufulu-bygge. För det är det inte fråga om. Nej, det... Det, är, det är inte det vi menar. Nej. Utan vi pratar bara form nu. Ja, det var väl jag som drog ett långskott och försökte få till eh, något innehållsmässigt också kanske. Ja, men det, det var ett bra om... långskott. Ja. Och om man ska jämföra med någonting som vi har här i Sverige i vår tiotals-skräck. Mm. Då är ju Anders Fager det bästa vi kan komma på. Allting. När man sätter igång den första Viletrinsfilmen då förstår man ganska snart att det här är ett väldigt ambitiöst projekt för att få det här att framstå som en samling ganska slarvigt hopklippta bitar av filmmaterial från alla möjliga platser i USA och, och kanske nyligen, kanske för länge sedan, lite oklart. Eh, det är väldigt mycket fokus på formen. Alltså att det ska brusa och slira och flimra. Och det så kort sagt se ut som ett autentiskt material. När vi pratade om Netflix-serien Black Mirror säsong 6 så kom vi in på det här med medialitet. Och det slog mig när jag tittade på framförallt den första DHS-filmen att ja, men det här är det faktiskt fråga om att jobba med medialitet på ett väldigt medvetet sätt. Att den här kaotiska formen är en stor del av intrycket för som tittar. Och det gör att det känns ganska rått och autentiskt. Precis, ja, exakt, vi gjorde ju poängen i Black Mirror avsnittet här, men att det är säkert någonting i det som tilltalar oss lite extra. Mm. I och med hur det är, ja, vår relation till det här VHS-flimret. Ja, och jag tror att det kanske inte, det, det, alltså, effekten kanske inte är mindre på de som inte brukar stå upp med VHS-band. Då kanske det är ännu mer mystiskt mm. och ännu mer realistiskt. Det, det kan vi bara gissa. Men grejen här är att vi kastas rakt in i en ramberättelse som knappt är en berättelse. Men vi hamnar i en sorts kriminellt gäng med någon sorts legister som filmar folk på gatan och utsätter dem för olika övergrepp och liksom förnedrande upptåg. Och sen säljer de här filmerna då på nätet gissar man. Eller så är det postorder, det sägs inte ett ord om vilket år det är och så vidare. Men så är det en av dem som säger att filma folk på gatan och tjäna 20 dollar för att sälja till någon idiot i andra änden av landet, det är ju små pengar. Jag vet att vi kan få ihop stora pengar på det här. Och så har han någon sorts tips att det finns ett hus någonstans med en jävla massa märkligt filmmaterial i hos någon gubbe som samlar på udda grejer. Och så ska de åka dit för att hitta ett specifikt videoband som då är väldigt extremt och därmed värt väldigt mycket pengar. Och eh, när de kommer till det här huset så hittar de ju ett... en sorts tv-rum med massa tv-apparater och, och massa videobandspelare. Och så sitter det en död gubbjävel i en fåtölj där framför de här apparaterna, som naturligtvis står på allihop. Och det brusar och flimrar, något alldeles, alldeles särskilt. Och sen så är det ju deras grannlaga uppgift att gå igenom allting som sitter i de här videobandspelarna och, och försöka hitta det här bandet de är ute efter. Mm. Och där kan man säga att ramberättelsen övergår i de här separata episoderna då, som sitter ihop till långfilmen VHS. Mm. Jag, jag tycker verkligen om det greppet, att man ändå har den här ramberättelsen och att det, det blir liksom, det gör ju att allting vi ser sen får lite den här, det återupplevda kvaliteten. Mm. För att det är någon som tittar på det, och det ändå går tillbaks till ett, ett lager till i verkligheten på något sätt. Som också ger fog åt det här vitt skilda, alltså det, det, det är bara en massa samlade erfarenheter av en, en en verklighet som vi inte visste fanns på något sätt. Alltså det kan innehålla vad som helst, men att det knyts ihop av att ja, men någon har samlat på sig de här eh, alltså till synes farliga kassettbanden. Gubben har i princip troligtvis dött av att ha kollat på det eller mindre. Mm. Eller så ligger han i koma, i chockbongar. <coughs> för att det är för bra. Ja. Ja. Men det här, den här eh, ramrättelsen heter ju Tape 56. Då. Mm. Och som, ja, det är ett grepp man kommer tillbaka till senare. Den här är regisserad av Adam Wingard. Som gjorde skräckfilmen Your Next för några år sedan. Och sen har gjort storfilmen eh, Godzilla vs. King Kong. Mm. Det är din favoritfilm va? Det är det inte. Det är inte så minnesvärd, Men det är en sån här film som jag mer eller mindre tvångsmässigt tittar på. Mm. Men, men jag, jag, jag nämner väl regissörerna när det känns lite relevant. För att det är ändå tydligt att det är kompetenta människor som gör vissa av de här grejerna. Jag skulle säga så här att ibland är det tydligt. Ibland skulle det kunna vara ren bonflax. Ja. ja. Du menar kvaliteten i det? Eller? Ja, alltså jag är svårt att avgöra ifall den här ramberättelsen överhuvudtaget har regi. Ja, eller om det bara är Brad Miskas fem bästa polare som har supit ut ett hus och haft varsin kamera med sig. Så ser det ju alltid ut, men uh. i, i, någonstans i det så ser jag också en, någon slags glädje. Mm. Alltså det är filmskapare som får jobba med stora filmer, men för givetvis så finns det några regler att förhålla sig till här. Det är ju inte dogma på något sätt, men jag menar, du kan ju inte jobba med musik riktigt, det ska vara found footage och så mm. vad det innebär. Så man är begränsad på ett sätt som de säkert tycker mycket om. Mm. Men alltså det här anslaget tycker jag är fruktansvärt obagligt. Mm. Just det realistiska i det som du säger, och att det på något sätt är skitungar som har för mycket makt på något sätt. Och bara åker runt och övergreppar och slår sönder ja, och man, filmar. Man, man och... hatar ju alla den här filmen. Ja, jag får ju så här August Underground-rysningar i ryggraden. Ja, det är nog inte ett misstag tror jag inte. Nej, så är det säkert. Men så ser det ut i alla fall. Och så tänker jag att vi kan väl bara gå igenom de här filmerna då som snubbarna i huset tittar på. Mm. En efter annan. För det är Vil det som vilken här... ser de först? Amateur night. Det är Och, den med killgänget som raggar upp två brudar. Det är mycket killgäng kan säga. Ja, det är väl ett uh, centralt motiv i alla VHS-filmer. Ja, det är det faktiskt. Mm. Osympatiska killgäng. Ja. Eh, här vill jag nämna regissören, för det är nämligen ingen mindre än David Bruckner. Som gjorde Netflix-filmen The Ritual för många år sedan. Mm. Varje timme favoriten The night House mm. för några år sedan. Och den eventuella halvfloppen Hellraiser-rebooten från... för några få år sedan bara. Ja, det kan man hoppa. Ja, mm. Men David Brackner kommer att bli någon slags central gestalt för VHS framtid sen. Det återkommer vi till. Och det är den här Amateur Night som ledde till långfilmen Siren som vi ska prata om sen för Patrons. Nu ska jag berätta vad den handlar <laughs> om. Är du säker på att det var någonting mer vi du ville skick <laughs> skicka, skicka fram som en tråd till en? Jag önskar att jag hade budget och, och sådana <laughs> saker. På den här, men det har jag tyvärr inte. Nej, men det handlar då om det här snubbgänget som filmar sina sexuella erövringar. Mm. Och det som är lite speciellt här är att man filmar med glasögon. Så att den karaktären som filmar, alltså det vi får se, den möter ju inte personer som möter en kamera. Det gör att det öppnar upp lite grann. Mm. Flyftigt. Ja, det är det verkligen. Det var väl 2012 som de här Google Glasses, kom ut på någon sorts testmarknad. Så kanske det var ja. ja. jag tror det. Det hände inte så mycket med den produkten sen. Jag tror att det var svårt att få den att fungera. Ja. Men eh, jag minns att Filip och Fredrik pratade om det när jag började lyssna på deras podd och det var 2012. Okej. Okay. Mm. Ja, ja. Ja, för annars känns det nästan som ett Black Mirror-avsnitt Ja, det kan man väl säga. Men, men det gör man ingen större sak av. Mm. Hur som helst, de åker ut i någon stökig krogmiljö fästa loss järnet, börja få häng på lite olika tjejer. Eh, och mitt i den här miljön så står det plötsligt en tjej och stirrar på personen med kameraglasögonen. Mm. Och beter sig inte som man ska. Kan du utveckla? Jag antecknar brott mot reciprocitetsprincipen. Jaha, just det. Mm. Äh, men det är stökigt, folk höjer rösten. Och folk rör sig på något sätt i det här vimlet. Hon står blickstilla, stirrar storögt och är tyst. Och säger någonting som liksom inte hörs, men man får liksom läsa på läpparna att hon säger I like you. Mm. Jag, jag, jag tyckte det var riktigt obehagligt. Alltså när det skevar sådär i, i det sociala samspelet så... Ja, man kände sig så uttittad i och med att hon tittar ju rakt emot den på något sätt också. Mm. Vi kan ju säga det här att jag och Thomas har ju mycket begränsade erfarenheter av det som kallas för klubbande. Mm. Det kan ju hända att det här är en helt rimlig procedur som skulle fungera om man såg ut som henne och gick ut på rätt sorts uteställe i en då eventuellt amerikansk storstad. Att man bara, man står rakt upp och ner, tittar på den man tycker är snygg och säger I like you tyst när den här personen närmar sig. Mm. Mm. Ja, men det, okay, det är jag som inte riktigt lyckas sätta fingret på vad det mer är som sker. Ja, hon ser läskig ut. <laughs> ja, men hon är inte ful heller. Nej, det är hon ju inte. Det är inte monstruöst på det sättet. Nej, mm. ja, men det är något, något som är off. Något som är off. Ja. Bra. Kanske lite för off. För man förstår ju genast att ja, men den här tjejen kommer innebära problem. Mm. Det hade nästan varit ännu läskigare fall hon eh, var lite mer normal. Ja, ja, men i kanske en lite längre berättelse. Mm. Jag tycker att det här är att, att på helt rätt sätt skrida till verket. Sådär. Mm. För att det som sen skildras är ju att det här snubbgänget får med sig den tjejen som är läskig och en tjej till. Mm. Och de fästar vidare och tar sig till deras hotellrum. Det är dags för det som i folkmun kallas för efterfest. Ja, och vissa kallar det för sexuella övergrepp nästan också. Alltså det finns en väldig spänning här i vem som egentligen har makten i situationen. Jaha. För en av tjejerna däckar ju då och sådär. Och på vägen dit också så den här, den här läskiga tjejen beter sig konstigt. Mm. Lite ryckigt och sådär, alltså hon rör sig lite konstigt. Mm. Hon verkar vara rätt fin med omständigheterna på, på hotellrummet. Mm. Även att hon, det är så tre dyngraka, fullständigt idiotiska, svinkåta snubbar som har förväntningar på henne på något sätt. Mm. Ja, och man börjar tänka att det, hon kanske tycker att det här är okej för att hon har sin egen agenda och sådär. Det har hon. Spoiler, ja Jag skulle säga spoiler alert, det har hon. Det blir kaos. Ja, det blir något sorts ä, rape and revenge-överrask kan man väl sammanfatta motivkretsen med. Att ä, de här killarna får sina fiskar varma för att de gick på fel tjej, eller man säger. säga. Och ä, den tjejen som hinner bli mer eller mindre utsatt för ett övergrepp medan hon är avdäckad, jag, jag kommer inte ihåg vad det blir av henne. Men, Nej, inte jag heller, men, det... men den här konstiga tjejen som, som du, Thomas då kanske inte hade gått fram till själv eh, ifall du hade varit på klubb i San Antonio. Hon visar ju vara någon sorts vampyr eller liknande. Eller ska vi dra det kanske slutsatsen att spin-off-filmen heter Siren mm. och att det är en siren mm. som väl är nästan att översätta till någon slags vrå eller? Ja, precis. Det är ju en sorts kvinnligt havsmonster i den grekiska mytologin. Men det vet vi ju inte när vi ser Nej. den här filmen 2012. Så vi kan låta det stanna med att hon eh, har ihjäl män för sitt eget nöjes skull. Och här tänkte jag lite grann på fagerkompatibiliteten. Mm. Det här skulle kunna vara en liten fagerberättelse. Ja, ja, det finns ju likheter med mm. till exempel Fyrorna från Borås. Ja, men lite folktro grund den på något sätt. Ja, alltså... mo modernt festande. Och sen så bara slår det om till någon sorts grekiskt urkaos. <laughs> mm. ja, det här monster. Mm. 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 ja, det är ett monster. Tyckte, jag tyckte verkligen om den här. Ja. Vet du mm. vem som mer tyckte om den här? Nej. Min fru Signe. Alltså. Det var ju högst oväntat. Alltså, hon hatar ju naturligtvis alla personer. Inklusive de här tjejerna. Hon tyckte ju alla verkade helt dumma i huvudet. Men, hon kunde inte sluta titta. Nej. Och, och vi såg faktiskt klart hela den här VHS tillsammans. Och Hon klagade aldrig, Vill inte stänga av, tröttnade inte. Nej, det säger någonting. Ja, det, det säger ganska mycket. För hon är ju extremt kräsen mot skräck och har väldigt dåligt tålamod med liksom den här typen av sexism på film. Mm. Det, det brukar hon ju slå bak ut direkt. Men det var någonting här som ändå lirade med hennes ganska eh, klara uppfattning om vad, vad som är vad i den könspolitiska debatten och så vidare. Mm. Ja, men och sen är det som du säger att han får ju sina fiskar varma. Ja, eh, och sen så tänker jag att tålamod är en, eh, en nyckelfras här också för att det är ju ganska. Det blir väldigt effektivt berättande mm. i och med att det ska klämmas in så pass mycket på så pass kort tid så att hur trött man än blir på det, vilket man såklart inte hinner bli då, så är det snart dags för nästa grej så att säga. <laughs> Och eh, rätt vad det är så är den här episoden då slut. Den med killgänget som raggar upp två brudar en kväll. Mm. Och så är det klippt tillbaka till ramberättelsen med inbrottstjuvarna i det stora huset. Gubbjävens blir död i fåtöljen. Det är dags för nästa vhs band Och så är det väldigt effektfullt klippt med brus och blåskärm och, och fula vita stora bokstäver och så vidare. Och sen är det dags för filmen som jag kallar Den med paret som roadtrippar och bor på motell. Mm. Har du en mer officiell titel på den? Second honeymoon. Mm. Har du också ett namn på personen som har gjort den? Ty west Skulle man ska kunna ana, för den här har ju ett rätt så bra sug i berättandet. Eh, ja, du beskriver vad den handlar om. Ja, men de, de åker runt för nöjes skull och filmar vad de är med om. Mm. Framförallt tjejen som filmar. De är bland annat i någon slags vilda västern nöjespark. Har inte askul, kanske? Nej, det slår inte gnistor i relationen sådär. Nej. Får man känslan av ganska tidigt. Det slår ju ännu före gnistor i relationen när det visar sig att killen har blivit av med 100 dollar i sin plånbok. Och direkt anklagar tjejen för att ha stulit från honom. Mm. Och man får känslan av att hon har varit lite krånglig tidigare. Ja. Och det här kan då vara en risrelation som försöker rädda med den här resan. Mm. Och vi får ju då se att den här kameran används ju inte bara av tjejen som filmar deras glada upptåg på dagarna. Utan när någon tar sig in i deras hotellrum och filmar dem lite på nätterna. Så där. Bland annat när den här personen då tar 100 dollar sedan ur plånboken. Och det här har föregåtts av att jag knackade på på dön och det var någon tjej som stod utanför och, och, och betedde sig konstigt och var lite obehaglig. Och då tänkte jag ju lite grann att det var en, Alltså jag, jag visste ju inte riktigt hur de här VHS-filmerna, hur, hur berättelserna hålls ihop så att säga. Så alltså jag fick ju genast tankar på den här läskiga i förra kortfilmen. Ja, att det skulle vara en konstant att som återkommer. Ja, men så ja, är, nej, det men är det väl så, bara inte. Så roligt ska vi inte ha. Nej, så roligt ska vi inte ha. Nej, men det är ju ingen i det här filmteamet som sitta chansen att eh, avbilda en typ av sexuellt övergrepp här. För alla ska med på det, för att tala med Göran Persson. Det är ju en scen där ja, den här nattliga, hemliga besökaren då filmar igen när hon ligger och sover och drar av henne täcket och smeker henne över troslinjen så här med en stilett. Det är ju väldigt nära någon sorts diallo, sex och död-estetik. Mm. Ja, Fast men det, det, det hinner inte komma så långt. Utan sen är det dag igen. Mm. Och de filmar vidare sin värdelösa andra smekmånad. Mm. Jag tänkte lite på Lost Highway. Den här minnesvärda scenen av paret som blev filmade på natten. Mm. Ja, men det, alltså, den här har ju verkligen mycket av man säga, västra USAs lite tomma mystik. Ja. Motell i öknen och Vem möter man ut med vägen och så vidare Det, det finns ju någonting i, i det som är rätt så Attraktivt Ja Jag vet inte om vi ska säga vad som hände sen, jag, jag kan känna att det är lite halvsvag payoff här Nej det är okej okay. Och det ska vi inte prata om då? Nej alltså vi, vi avslöjade ju hur det slutade i den förra men man kanske inte behöver ha det som mall här för då kan det ju bli rent meningslöst att Ja, för det, här är en, det här är en väldigt bra skräckfilm, VHS. Ja, ja, men det ska vi vara, ja, verkligen. Så vi kan väl betrakta det som vi har sagt så långt om överraskningar som någon sorts, eh, det där står ändå på baksidan av mm. hur kassetten då, får vi säga i det här fallet. Ja. Eh, men att vi kan hålla lite grann på det hädanefter. Om någon nu bara undrar sitt och tänker så här, West, varför har man hört det? Så har ja, ju han gjort Pearl. X och inte minst då oh, The House of the Devil. Mm. Ska man bara, Som man vet. Mm. För formens skull. Mm. Gissa om man kommer tillbaka till ramberättelsen Tape 56 nu. Det kommer det man, man att, att göra. Det? Ja. Är det nu som gubbjäveln är försvunnen ur fåtöljen? Det kan vara så ja. Aha. Då undrar jag så här. Eh, ska det vara något supermärkligt som pågår i det huset? Eller är det bara så att kronologin för hur de kollar på de här filmerna, på något vis är uppklippt för effekt. Alltså det framgår inte riktigt. Nej, det framgår inte riktigt. Nej. För det är väl någon som rör sig nere i källaren. Det kan mycket väl vara så. Ja, och då vet inte jag, jag fick inte det till att det skulle kunna vara gubben då. För när jag tänker tillbaka på det så kanske det kunde varit så. Mm. Och, men jag, ja, ja. jag vet inte. Det är i alla fall ganska läskigt. Ja, men de här snubbarna, det är det som är så roligt att man får använda sig av den typen av snubbiga snubbar för att Allting som händer som såklart alla andra människor skulle bara ta sig därifrån. Mm. All rationalitet säger att här kan vi inte vara, det här kanske är farligt, vi måste göra någonting annat. Men just den här typen av snubbar blir sura på varandra om någon visar på minsta del av svaghet kring att Men, ska vi verkligen? Mm. Men då, då får man en utskällning för att man är sämst. Och jag ställer mig lite frågan till, alltså jag förstår att de här personerna som du säger nu att de lite grann behövs för att den här berättelsen överhuvudtaget ska kunna berättas färdigt. Så inte alla bara drar och det är tomt det huset. Mm. Det hade inte varit så mycket att, att filma av så att säga. Men jag undrar ju, tänker Brad Miska och övriga producenter här att de här karaktärerna är lämpliga för ramberättelsen för att de är så pass knäpp att folk bara måste se vart det tar vägen. Eller finns de personer här mer för att Brad Miska och övriga producenter tänker att ja, men det, är, det är ungefär så där vår möjliga fanbas ser ut och beter sig och tycker. Så, så vi ska skapa identifikation här med, med de som kommer kolla på den här filmen i slutändan. Hade det varit fallet, då ja. tror jag att det hade präglat resten av det vi tittar på och då hade det det hade visat sig genom att vara mer idiotiskt i så fall. Ah, okay. Jag tror att de har stenkoll på... Mm. Eh, därför vill jag hävda alternativ 1. Mm. De, det krävs vissa egenskaper som säkerligen finns till, till viss del. Mm. De, de måste vara sådana för att det här ska kunna liksom, genomföras och ske. Men skulle man bara till, då blir det August Underground. Då blir det ju bara innehålls... Alltså då blir det för idiotiskt. Ja, för man får ju antingen se på de här i ramberättelsen då, Tape 56. Antingen så är de någon sorts protagonister. Och det är egentligen förutsättningen för att det här ska bli läskigt. Eller så är de bara instrument för ett sammanhang. Och då lutar du mer åt att de är instrumentellt använda där för att det här sammanhanget ska kunna skapas och, och berättas värdigt. Ja, men det skulle jag nog säga. Mm. Sen, så, sen så tänker jag att formen för det här är lite ovanlig, så att... Kan, vill jag menar, är det verkligen så? Kan man inte vara lite protagonist? Jo. Kanske. Jo, ja, men jag, menar, jag, jag hårdrar det här ja, precis jag, förstår för, det. För att jag är lite osäker på... Ja, men jag tror att du kan inte göra en lång film med de här snubbarna. Då måste du bestämma dig för i vilken utsträckning du ska göra dem så pass komplexa så att du bryr dig om dem. Mm. Men här, här behöver du liksom inte riktigt göra det. Nej. Så att du, sen är det väl en balansgång ändå. Mm. Alltså, för jag, menar, jag tycker att det finns ju lite läskiga inslag i deras... Det de är med om också, så de är ändå, de, de är mänskliga fortfarande om man säger så. Ja, ja, alltså själva sammanhanget som de befinner sig i, det, det är ju nästan det av alla är. Ja. Att åka hem till någon helt tokig filmsamlare i någon jävla kåk på landet och så visa att han är död. Och sen kolla på hans filmer, mm. jag kan inte tänka mig något värre. Och sen gå ner i källaren och börja rota. Och så, Smyger du förbi någon och så här? Va? Är det någon mer här nere? Nej, skit i det. Vi letar vidare nu. Det finns pengar att tjäna och så där. Alltså, de har ju sin mm. agenda. Ja, men absolut. Ja. Och så bara den här idén som planteras här då att det finns farliga VHS-band. Det är någonting i det, den grejen som tilltalar mig väldigt, väldigt mycket. Ja, men det, det är ju ett uh, Ringo. Ja, men precis. Ja, exakt. samma grej. Och, och det går ju i sin tur tillbaka på så som man såg på skräckfilmer när man var liten. Mm. Att vissa filmer är så läskiga så att de faktiskt är rent skadliga. Kanske inte bara för min psykiska hälsa utan kanske till och med att de är farliga för min fysiska säkerhet. Mm. Alltså, vem vet? Så tänkte i alla fall jag på film när jag var sådär. Ja men fem, sex, sju. Ja. Att, hur kan man titta på till exempel Fredag den då, då dör man väl? Nu ska vi prata om den lilla kortfilmen då, som snubbarna i huset tittar på som heter Tuesday the 17th eller som jag brukar säga, den med gänget i skogen som du dödade en efter en av en osynlig mördare. Mm. Jag skulle pitcha den så här. Jag tycker att den, den är så innehållsrik, den här berättelsen. Mm. På, på tal om att få in mycket på kort tid. Vad säger de om den här pitchen? Fredag den 13. Möter Slenderman i ett Archiv x avsnitt om lokala legender. Funke. Ett gäng ungdomar ska ge sig ut och ha det gött vid en sjö i skogen. Det är en av tjejerna i gänget som är den som känner till sjön och har varit där förut. Och börjar på, på vandringen då in i skogen att hinta om att, ja men här spräckte min kompis skallen mot den här muren förra året. eller mm. Kommer en massa märklig info och säger vid något tillfälle till en av snubbarna att ni kommer dö här i skogen. Mm. Obagligt. Det är ju inte som man säger till varandra på en eh, mer borgerlig campingutflykt. Nej, Nej. det är man inte. Sen så började ju såklart alltså det här med medialitet i VHS-franchisen. Mm. Det börjar ju naturligtvis flimra i de här videokamerorna som man har med sig av lite okänd anledning. Men att, att det på något vis blöder igenom otäcka bilder på sånt som har hänt där förut. Ja, men precis. Men det är ett grepp som en jag tycker är återkommer. Digitalt spökeri, om man ska kalla det. Ja, och det tycker jag, så det är det ofta i de här. Man mm. tänker att det, nu är det bara flimmer, nu ska jag inte pay attention utan snart börjar denna. Men då är det ju alltid, det är ju såklart medvetet mm. att man har slängt in lite hintar där. Så mm. är det ju. Men som du var inne på så tycks det vara, det är en mördare här som har det de här som inte kan fångas på kameran. Mm. Där har lite Slenderman. Mm. Jag skulle kasta in första Predator i det här också. Ja, det tycker jag att ja. Kan man ta honom istället för Slenderman? Ja, Slenderman det... nästan är en lokal legend vid det här laget. Just det. Även om han då eventuellt är högst olokal. men jag vet inte. Det finns helt platser i USA där folk tycker att Slenderman finns ännu mer. Ja, exakt. Han är lokal överallt. Mm. Ja, men det, det har de en poäng. Mm. Rent visuellt, om inte annat. Mm. Men du säger alltså att du tycker att den här var rik. Jag tycker nästan att den här är ytligast av jo, men... de här fyra filmerna ja. inom ramberättelsen med legisterna på landet. Ja, men det jag tänker på är just att de lyckas på så kort tid, och med så enkla medel, föra skräckfilmstankarna i så många riktningar på något sätt. Mm. Alltså okay. Tuesday the 17, th och naturligtvis. Mm. Ett annat datum, fredag den 13. Okej, okay, vi är där. Den där dåliga idén av ungdomar som ska ta sig ut i skogen, som också spelar lite på den myten såklart. Evil Dead har vi där också. Mm. För det är samma typ av dåliga idé här. Det är inte mysigt, det är inte fint, det är inte bra väder. Det är en som Ingen... inte vill och hyras men som är gör det. Ja, det. Men precis. ja, och så allt det. Plantera en eh, lokal legend. Mm. Så jag tänker bara att det är så här komprimerad skräckestetik. Och mm. i den månen så finns det väldigt så här mycket att ta av på något sätt. just det vem var det som har gjort den här? Det Här har vi någon som heter Glenn McQuaid. Och har jag inte en parentes efter där det står vad han har gjort mer så är det för att jag inte känner igen det. Nej. Så, så det här är ju... Och det är är också lite talande för VHS-serien att det blandas upp lite mer amatörmässiga regissörer med etablerade. Sen har vi slutligen den filmen som jag personligen kallar för Den med tjejen i ett spökhus som har en relation med en läkarstudent på Webcam. Och... Eh, på tal om rikt innehåll så hörde ni ganska mycket göttigheter i den frasen. En sorts laptops inte helt olik vår favorite host. Men eh, man kanske inte ska lova för mycket med att uppa den här, för det, det slutar sämre än det börjar, eller vad man ska säga. Men vägen dit är rätt effektfull. Verkligen. Vad kallas den här i mer officiella sammanhang? The sick thing that happened to Emily when she was younger. Det är en jävligt bra titel. Det är en mycket bra titel. Ja. Den är regisserad av Joe Swanberg som spelar killen i Second-Hundy Moon. Mm, det är det säkert. Ja, men titeln är anmärkningsvärd såklart. Eh. Och, och dialogen är anmärkningsvärd också. För de bara berör i korthet något som låter supermörkt. Alltså... Sättet som de här två personerna pratar med varandra, som eventuellt planerar ett giftermål. Mm. Hon verkar inte ha något jobb överhuvudtaget, han är läkarstudent, han kommer snart bli rik. Hon verkar inte ha några planer på att anstränga sig för att tjäna pengar överhuvudtaget. Ja, men, och det hintas en del om psykisk ohälsa, hon mår inte så bra och sådär. No, det... och sen så säger de någonting som man nästan kan tolka som att de är syskon eller har vuxit upp i samma hushåll eller liknande. Okej, okay. mm. det är höglad. Men det kan jag inte återge. Nej, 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 nej. Nej. nej, för det, jag tänker att liksom, titeln är bra. Men, men pay-offen här, eller man ska säga, slutet, när jag såg det så fick jag liksom inte riktigt ihop det. Nej, nej det är inte jag heller. Det, det var det som störde mig. Jag, ja, nej, men så, Jag har läst mig till det sen så här. Aha, okay. Och det, det finns ju en idé här naturligtvis. Ja. Det finns en cirkelkomposition också när man ser att den här snubben sen sitter och säger ungefär samma saker till en annan tjej och så där. Så är det ju. Ja. Så jag vet inte om den här var för... <laughs> för komplex för oss eller man ska säga. Eh, eller du vet ja, att det är det ett misstag att de inte får kan... fram poängen riktigt. Eller om det... Kanske är det lite dåligt berättad helt enkelt. Mm. Alltså det här är ändå korta skräckfilmer. Där man, eh, man ska ju fatta vad det handlar om. Det, det måste man liksom ju ja. förvänta sig. Ja, men det kan vara, det kan vara tydligare helt enkelt. Det mm. finns ingen anledning heller. Det finns ingen, det finns ingen vinst i att dölja vad det är som faktiskt händer. Men... Eh... Det är hur som helst fullt av så kallade red herrings här med flera stycken ganska bra skrämseleffekter. För jag nämnde här att hon bor i en sorts spökhus. Eller Det verkar ju spöka i skåk. eller grannlägenheten eller vad det är. Hon ser och hör saker som inte borde vara där. Och han också via webbkameran. För hon kan ju säga så här, häng med här nu. ja Det här och det hände händer. Och han försöker då vara rationell. Men glömmer också hela tiden att spela in för hon vill ha bevis på detta då. Och så hon ber honom. Har du spelat in nu? Mm. Äh, fan, jag glömde det. Mm. Hon skypar upp honom mitt i natten och så sitter han där med, med bara skärmflimmer som belysning och så är det mörkt bakom honom. Och då känner man ju direkt hur läskigt det skulle vara om man öppnar sin egen dator då mitt i natten och så ringer hon och säger att ja, men nu är spöket här igen. Och jävlar, var, var du någonstans? Ja, men det var där inne och så öppnade hon dörren och så gick in med datorn. och så här Det, det är ju skitbra. Mm. Det är spännande och läskigt. Och hon har ett sår i armen. Mm. Som, som, ja det planteras tidigt. Och sen så vid något tillfälle så börjar hon liksom karva ner i armen i sitt sår. Mm. Där någonstans så... orent. ja det bli orent. Alltså blir... rent berätta tekniskt. Ja. Vad är det som är viktigt här egentligen? Ja, exakt, ja men ja. det är lite brett. Eller ja precis, ja orent kan man säga. Men jag tycker att för en bit in så blir det ändå så här att det finns lite olika vägar att gå, lite olika sätt att se på det. Mm. Så att så Och det tycker jag är lite spännande då för att då, då vet jag inte riktigt vart det ska ta vägen. Och sen blir det klipp till den här kåkan på landet där legisterna ah. letar efter rätt band. Och nu har de väl lite att färdigt med eller mindre. Men de ja. har inte hittat det som de är säkra på att de kom dit för. Nej, för de, de, de nämner i förbifarten någon gång så här att, alltså hur vet vi vilket band det är? Så Då har de fått berättat för sig att, men ni kommer fatta vad det är för band. Mm. Men då tänker jag, efter de här filmerna som de har sett hittills nu, mm. i fråga om spektakulärt innehåll, så borde de ju ropa ett hej varje gång, tänker jag. Sista filmen de tittar på heter 10.31.98. Alltså halloween 1998. Mm. Eh, den här är regisserad av något slags konstkollektiv som heter Radio Silence. Som jag inte vet någonting om. Va, va, hur beskriver du den här? Jag kallar den för den med ännu ett killgäng som åker på en halloweenfest i ett helt tomt hus och hittar mer än ett spöktåg genom rummen på vinden. Mm. Jag tycker att de är befriande mindre duschiga, för en gångs skull. Ja, så alltså kanske det de, de är liksom idioter, såhär, men de är lite töntiga. Ja. Det är inte det här sexuella överspelet på något sätt. Den, det är inte det det handlar om främst. Mm. Ja, de ger se ut, de ska koka på en spektakulär halloweenfest. De man klätt ut sig. Eh, kommer till ett hus där det är ganska uppenbart på något sätt spökar. Det händer grejer. Men killarna tänker så här, wow, det här var bra gjort. Mm. Det här var ju kul. Cool. Ja, men de gör väl någonting supermaxat varje halloween. Och det här året så är det någon som har fått nys om att ja, men, i den där kåken så pågår något jävligt coolt ja. just i år. Så vi går dit och, och, och ser vad som händer. Det är ganska förutsättningslöst. Mm. Att det är tomt och någon sorts spöktåg genom tog, alltså, tysta rum. Det hade de inte en aning om att de skulle få. Nej. Men, men de är ju övertända. Mm. Mm. Söker sig igenom huset och tänker att det är ju säkert folk här någonstans. Så det här är ju liksom showen vi får på något sätt. Mm. Och tar sig så småningom upp på vinden. Där det tycks ske någon exorcism, mer eller mindre. Och de hejar ju bara på och känner att fasen, det här är ju bra gjort alltså. Mm. Snyggt! En fastbunden tjej och några gubbjävlar som håller på med någonting runt henne. Ja. Mm. Ja, nej, men det Där klampar de in lite grann i klaveret kan man säga. Snubbarna. Det här skulle de inte stört, de här omständigheterna. Nej, för de som är där på vinden, de säger ju i princip ni fattar inte alls vad det här är, lämna oss i fred, låt oss sköta det här som vi har planerat. Vilket de uppfattar som en del av någon sorts maxad show först. Och sen är det väl akt tre mer eller mindre. Uppskruvad intensitet och action. Ja, de tycker inte det känns riktigt bra att lämna den här tjejen i sticket i alla fall. Men mer än så behöver vi inte säga. Och därmed är ju den här VHS från 2012 till ända. Förutom att det väl händer någonting mer i det här huset med videobanden på landet. Det knyts väl ihop där ja. Mm. Mm. Och det är då jag är precis. frågan ifall gubben i fåtöljen, är han död eller levande eller någonting mitt emellan? Mm. Finns det fler gubbar i huset? Har de hittat rätt videoband? Vems videofilmsamling är värd mest pengar? Man blir jävligt nyfiken på VHS2, känner man. Mm. Ja men VHS1, Tät och till och med Signe kan titta på den. Alltså det blir ju intressant här idag för att Signe på något sätt får representera den typen av skräckfilmstittare som är lite motvillig och som har en kanske på många sätt rationellt kritisk blick på genren på ett sätt som vi kanske inte har. Det blir lite otippat att Signe faktiskt tycker om det här som ändå är ganska stökigt, ganska kontroversiellt, ganska starkt innehållsmässigt. Mm. Och sådär. För jag menar, det är inte så svårt att förstå att Signe gillar, eller skulle kunna gilla till exempel Hereditary eller någon mer Nej, precis. Film. Jag tror att hon egentligen hade färre synpunkter på den här än på den filmen. Mm. Och för protokollet kan man bara säga att min fru Signe är en roller derby-spelande SVT-journalist. Det är lågt ett tak för mycket av det innehållet som utgör hela VHS-serien. Mm. Men trots det, toppen! timmen? VHS 2 den kom bara ett år senare. Jag skulle säga att den är precis lika välgjord som den första filmen. Den är nästan lika hårt redigerad, alltså klippt med omsorg på det här brusiga och flimrande och slirande. Men det känns i det stora hela som en lite säkrare produkt. Det är lite mindre redundans, lite mer tydlig riktning, lite mer välregisserat. Kanske inte minst ramberättelsen, som inte är så mycket story och stim, utan som mer känns lite mer som en vanlig film. Mindre underground, lite mer mainstream, på ett sätt som man inte har någonting emot. Nej, och kanske lite mer protagonist här tydligt än det vi pratade om tidigare. Ja, väldigt mycket mer. Ja, här är det ju ett privatdetektivpar som får ett jobb om att ta reda på vart en slyngel har försvunnit. Och få mer eller mindre tillstånd av mamman att bryta sig in i hans lägenhet eller hus. eller vad det är. Mm. För att liksom, ja vi börjar där. Och de hittar massa kassettband. Det visar att han samlar på VHS. Mm. Den här mm. heter ju Tape 49. Och det som händer är väl i princip att killen går runt så här, jag kollar runt lite i huset här, ser om jag hittar något. Du kan väl börja se vad som finns på de här videobanden. Och de filmerna får vi sen se. Den första filmen som hon kollar på, den kallar jag för Den med mannen som får ett nytt öga inopererat och ser döda människor. Redan nu är vi inne på någon sorts eh, del två uppjackningar. Mer teknologi, lite mer ambitiösa specialeffekter och eh, överhuvudtaget nästa steg för den här estetiken med fan footage. Vad kan man hitta på? för att det här inte bara ska bli variation av exakt samma grej, det vill säga skaka handkamera. Jo, men vi kan väl ta det åt någon sorts medicinska experiment. Vi kan se vad den här patienten som har fel på ögonen ser. En ganska smidig lösning. Ja. Tankarna går osökt till den överskattade kinesiska skräckfilmen The Eye. Mm. Mm. Samma plott kan man säga. Ja. Den här är regisserad av Adam Wingard som även regisserade en kortfilm till förra filmen. Mm. Your Next, Godzilla vs King Kong och så vidare. Mm, Din favoritfilm. film. Yep. Mm. Phase one Clinical Trials, heter den. På, på riktigt. Mm. Det funkar ju. Eh, och det som jag tycker är lite roligt då det är att han får den här ögonprotesen inopererad. Och läkaren säger att you may experience some glitches. Såklart. Och lite därför så kommer vi spela in allting som du ser för att vi ska kunna alltså, göra produkten bättre och sådär. Och åtgärda eventuella fel. Han är väldigt rik, får man känslan av. Mm. Eller ganska rik, han kommer hem till sitt ganska lyxiga hus. Det är han som har där, pool. Ja, med typ Hollywood Hills hus, lite grann sådär. Ja. Men börjar se konstiga saker. Mm. Alltså spöken, mer eller mindre, tänker man ju sig. Mm. En gubbe och en liten flicka, framför allt. Och vid något tillfälle så kommer det att knacka på, på hans dörr. Och då är det en tjej som har fått ett hörimplantat. Och hon säger att det som händer när man får sådana här grejer är att man får en liten inblick eller att man hör saker från den andra sidan. Så är det bara. Oklart ifall hon är en sorts new age-häxa som har blivit rik på sin egen fason uppe i Hollywood Hills också. Ja. Eller om hon är en medmänniska som han kan få hjälp av. Alldeles oavsett så ligger de med varandra. Yeah. Och han eh, skickar en liten note till ja, det här företaget som eh, administrerar hans ögonoperation och säger att det där måste ni spara. Spara det. För han vill kunna se det igen. Mm. Mm. Eh, det är ingen i eh, VHS2-teamet som besitter en chans att på något vis gå in och skoja med sexuella övergrepp. Vet du vad han mer gör, som är lite mer sympatiskt? Nej. Det är att han ringer upp läkaren som har eh, opererat in det här implantatet. Och ja. skäller ut de efter noter och säger att det är du som har ställt till med den här jävla oredan. Eh, jag kommer in imorgon och då får du fixa det här. Han är ju en rädd patient. Ja, precis. Ja. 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 Jag förstod inte att du menade... Jag, jag kommer inte ihåg det här, att det var samlaget han ville ha sparat på film. Nej, ah, okej. Okay. Ja, det, <laughs> det, det, det vill jag minnas. Ja, det mm. låter rimligt karaktären är av den typen. så skulle kunna sånt. Skitsamma! Man, man kan väl säga att alla karaktärer i VHS-franchisen de, de, de är av den ullen att de skulle vilja ha sina egna samlag inspelare ja, men på det kan hårddisk, säga. Ja. Om det gick. Ja, om vi pratade om vad det finns för olika regler för att få göra en VHS-film. Mm. Så är det liksom utöver fan footage ingen extra diegetisk musik. Så måste den manliga huvudkaraktären vilja filma sina sexuella erövringar. Det ingår på något sätt. Sen får man jobba sig runt det bäst man vill. Ja. Så är det faktiskt. Men sen så vill jag bara säga att den här spökhusaspekten av den här kortfilmen är väldigt effektfull tycker jag i början. Mm. Alltså det här, att han går in i sovrummet och ser typ konturen av en människa som ligger under lakanen i sängen. Så här. Mm. Typiskt läskigt tycker jag. Mm. Så ska, man, ja, ska man ens gå fram och dra bort det och händer då? Och så Ja, när han tar sen, bort det så är det ju tomt där. Ja. Det händer ju ingenting. I alla fall det är en gång. Ja, en gång, ja. Aha, en gång så ja. Mm. Ja, men då så hennes farbror som spökar, som inte var en trevlig figur som står i så här Y-fronts fönstret stirrar på dem. Mm. Också lite så här Obagligt. Sen var det klipp tillbaka med buller, bång, flimmer och brus till privatdeckarna. Mm. De kommer sakta men säkert närmare en eh, oönskad lösning av mysteriet. Innan dess så ska kvinnan i det här deckarparet titta på vad jag kallar för den med mountainbikaren som blir en zombie POV. Ännu ett eh, ganska smart grepp för att eh, kringgå det här ständiga problemet. Vem är det som filmar nu och varför i den här kategorin found footage? Eh, jo, det är någon tönt som har en k på sin cykelhjälm för att kunna sitta hemma och njuta av sin egen våghalsighet i efterhand. Men det där, och det där är ju inte alls konstigt. Nej, det vad är det inte heter, alls konstigt. Vad heter den? Go, GoPro? eller vad heter den? Ja, precis. Ja, men det, det kan man ju köpa på Clas Ohlson. Ja, hu det hur det, som helst. Ja. Ja. Och så där håller folk på med jag. Ja, jag. Ja, det är det, det folk håller på med. Ja, det, det, det är det man gör. Ja. Ja, men så det, det köper man ju. Mm. Den här heter A Ride In The Park på riktigt och är regisserad av Eduardo Sanchez och Greg Hale. Och de namnen känner man inte igen så mycket som man kanske borde. För de låg ju bakom The Blair Witch Project när det begav sig. Okay. Alltså kungar i genren. Ja, helt missat. Ja, mm. ja men det, det, jag tror att eh, formen då. När The Blair Witch Project kom och det var fan foodish. Mm. Så var det så ointressant med vem som faktiskt har gjort filmen. För att man var... <laughs> 34 procent mer inställd på att vi ser ju att det är de här kidsen som har gjort det. Ja, precis. Tr tror jag. Ja, ja, verkligen. Att det spelar in. Mm. Men det, så det här är ju ja, genier i genren. Och det är ju ett eh, hantverk här. Otroligt. Ja, otroligt. Och jag tänker på den här som så här, skapar glädjen- och, och det, det, att, så här, kreativt utlopp för det här. Mm. Alltså det är en solig, idyllisk sommarpark. Mm. Jag tänker att det är också då, på tal om hur den här medialiteten påverkar oss, hur vi känner kring det där med att, eh, Med VHS-estetiken eh, och sådär, så, så mm. det här med att... Jag tänker på när vi spelade in filmer, mm. det var ju liksom på sommarkvällarna, i solljus, man sprang ute och hade kul med sådana här grejer. Ja. Jag tycker att det är det som är så tilltalande, och så att det blir plötsligt och brutalt någon slags zombie. Inte apokalyps, kan jag inte säga, men ett zombie-outbreak där på en liten yta. Ja, alltså det är ju ingen av de här två regissörerna som försitter chansen att eh, filma av zombies med lite så Dutch angle i motljus med träd omkring som kommer gående långsamt mot kameran. Ja. Nej, det är med. Det ser för jävla bra ut. Ja, det gör det verkligen. Ja. Och våldsamt är det. Väldigt, väldigt våldsamt. Utan våldsam. att det blir olustigt. Ja, men det, det, det olustigaste tycker jag är för att det, det, det... Han ska väl hjälpa någon först, eller vad det är. Och så blir han påhoppad och biten. Och så blir han liggandes. så vi ser från hans point of view. Mm. Då kommer fram några som tänker så här, men här är någon cyklist som har skadat sig. Och så biter han dem och så där. Så att på ganska kort tid så blir det ju ett gäng zombie som tar sig runt. Men sen så när man klipper så här till barnkalas. Mm. Då, är ah, det här. Hur ska det gå? Mm. För där står ju folk och filmar också naturligtvis. Mm. Ja, ja, ja. Men... Ehm... Det blir då samklippt med vad som närmast ser ut som något av de senaste tio årens skräck-tv-spel. Att Det, det flyger kroppsdelar åt alla håll och man ser allting från sin gubbes perspektiv. Mm. Och, men det är så himla och, bra. Ja, gjort. Händerna. Ja, ja men, det, ja, sen men sen för, det är skitbra. För på sätt och vis är det... Men sen att han blir påkörd och flyger iväg och skjuter sig. Alltså det är så. Mm. Jag tycker, det, ja, som du är inne på här, att produktionsvärdet har väl gått upp lite grann i och med tvåan här. Att man kan faktiskt göra bättre effekter och sådär. Ja, eller så har alla ansträngt sig ännu mer för att överbevisa att det här var en sorts nybörjartur eller man säger. Mm. Mm. Men det är på många sätt en typisk del två. Ja, det är det. Mm. A ride in the park. Det är sommar, sol, splatter, zombier. Det är kul. Nu tror jag att den här privatdetektiv-tjejen däremot har fått lite näsblod eller någonting. Mm. När det klipps tillbaka så har hon blivit lite, så här på, lite påverkad av de här videobanden. Hon tyckte det var lite väl kul med den här mountainbike-grejen som var regisserad av Blairwitch-killarna. Mm. Och då kommer någonting annat ganska starkt som i vissa kulturer kallas för den med det indonesiska dokumentärfilmscrewet hos sektledaren som ska öppna himlens port i regi av Timo Chianto Och det är ju ett lite bekant namn för oss på senare tid. Det är väl han som ligger bakom May the Devil take you. Och May the Devil take you 2 såklart. Ja, det måste väl vara hans. Ja. Jag tror att han har gjort den här tillsammans med Gareth Evans också. Mm. Som har gjort det, vad som vissa tycker är världens bästa film. The Raid 1 och 2. Jag har faktiskt inte sett dem. Inte jag heller. Det är någon slags indonesisk alltså, total-action som har 7,9 på IMDB. Oj. Uppföljaren har det. Jag tror att det är så bra det blir alltså i den genren. The Raid. Ja. Ja, härligt. Jag har som sagt inte sett det, men jag har förstått att det är något alldeles speciellt. Ja, då får man väl kolla på den läget. Ja. Det här är ju indonesisk kvalitet, så som man har vant sig vid det de senaste tio åren. Mm. Och eh, vi följer då ett team av någon typ av journalister som ska konfrontera någon mer eller mindre skogstokig sektledare uppe i någon gudsfeten håla i de indonesiska bergen, gissar man. Mm. Ja, jag lägger ihop jag lägger två och två, eller två och i alltid Det gör du helt rätt i. Ja. Det är mm. en ganska stor så här, sekt, man tänker att det är inte är en liten koven här med 15 personer vid eller någonting, utan det här är ett ganska stort komplex, så här. De, de undervisar barn, och mm. alltså, det är allra, all, alla åldrar och sådär, så det är som ett litet samhälle med den typen av sekt alltså. mm. eh, Men då undrar jag bara, hade du också väldigt mycket otextad indonesiska? När du tittade på den där? För jag, allt mitt är otextat så jag fattar ingenting. Nej, okej. Okay. Jag lyckades tanka ner någon sorts subtitle där. Genom ja. VLCs utmärkta funktion. Jag okay. upptäcker inga SRT-filer Du Då kan man bara klicka på download subs. Och så söker den. Alltså min tv gör det via VLC-appen. Ja, men det är jättebra. Låter som ett Black Mirror-avsnitt. Ja, <laughs> precis. Jag, jag ligger lite, lite för den tekniska utvecklingen. Jag ska på texten, där tilltala dig direkt och såna grejer. Så, bli, så blir du galen. Ja. Så får du genomföra det som den subsen säger. Vi får se. Vi får se. Ja, nej, men jag fattar dialogen. och De utkräver mer eller mindre hans lite mer konkreta svar på vad allt det här egentligen ska vara bra för. Så här, vad menar du med att öppna himlens port? Och vad, vad innebär det i praktiken och vad skulle du ha bra för? Och han blir ju allt, allt mindre villig att samarbeta med journalisterna. Såklart. Och mm. sen så har väl de internt lite så här olika. Det är, två, alltså det är ett par. Mm. Sen kommer det fram lite grann att ja, hon är gravid med någon tredje. Eller en, en annan snubbe i det här gänget. eller så här. Ja, och sen så finns det en fjärde person som är någon sorts bom gaffa kille som hamnar mittemellan allting och inte alls verkar vilja vara med om det. Nej, men det här är ju, om vi ska då peka lite grann på det här vad vi menar med indonesisk kvalitet så mm. är ju en del av det i alla fall någon form av vansinne och en typ av höjd av våldsskildringar och effekter som som man är inte är så van vid att se någon annanstans. Nej, men det är väldigt ambitiösa specialeffekter utan att man gör någon stor sak av det. Nej. Lite grann som i Cloverfield tänkte jag på. Även mm. om de effekterna i Cloverfield De är ju ännu mer maxade. Och liksom i större perspektiv och så där. Men att man, man kan ju faktiskt. Även i en found footage-film då. Om man heter Timo Chianto. Så kan man ju pilla in ett skitsnyggt CGI-monster som skakar med ja. den, den här handhållna kameran. På ett väldigt övertygande sätt. Mm. Alltså den här sektledaren, menar, han är väl någon sorts demonolog eller så får man eh, känslan ja, av. Eller, eller mm. som strävar efter någon typ av högre existens åt det hållet. För det är ju ingen kristen est estetik i korridorerna direkt. Utan det, är ja, nej, det, det känns väldigt avlägset. Det är mer märkliga symboler. om man säger så. Mm. En, en helt vanlig eh, lokal moské på Java, tänker jag. Mm. Vet du vad som händer när Timo Chiantos korta mästerverk är slut. Vad som händer efter det? Ja. Ja, det vet jag. Mm. Det flimrar och brusar och vi är tillbaka hos privatdeckarna där det blir allt mer intensivt. Kanske har någon redan hunnit svimma framför tvn. Eller så händer det senare. Minnesbilderna är lite fragmentariska. Men det är dags för sista videobandet. Den här usla lägenheten där någon samlar på film som man inte hittar på vilken loppis som helst. Beyond snuff på något sätt ju. Det är ju ja, det här är ju, precis. Så här, verkligen, next level. Mm -hmm. Vad kallar du denna? Den med tonåringarna som är ensamma hemma och får besök av aliens. Speglar ganska bra den riktiga titeln som lyder Slumber Party Alien Abduction. Ja. Den här blev ju en spin-off-film som vi ska prata om. Sista av allt tror jag nästan det blir, ja. i Patreon-delen av Näst, ja, nästa avsnitt helt enkelt. Kids vs. Aliens, mm. det är en trött titel. Oh. Då har fantasin fullständigt tagit slut. Ja, men det här finns ett retroperspektiv som man ändå vill lyfta in. Alltså, där är, det ju, det är ju även barnperspektivet på något sätt taget i beaktande. Det är uh. alltså 80-talsleken med det, när V.S. var stort. Okej. Okay. Det är mer än jag vet i nuläget. Ja, jag, men jag, jag, tror jag får kom... fördjupa mig där. Jag, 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 min förhoppning, jag har inte sett den här filmen än, Nej. Men min förhoppning är att du kommer tycka om titeln när du har sett filmen. Ja, jag fattar. För att, jaha, äh, det, mm. det är så det ser ut. Just det. Slumber Party <laughs> Alien Abduction är en titel som jag inte har något överhuvudtaget emot. Nej, det funkar. Nej. Vet vad jag har någonting emot? Nej. Samtliga karaktärer i den här filmen. Förutom... <laughs> Pappan som åker iväg med mamman i bil i början. Your mother loves you. Ja. De gillar du det? <laughs> <laughs> det är så jävla bra. Det har jag aldrig hört någon säga förut. Ja, men jag men den det, är en, det är en distans till det som är viktigaste livet. Som inte är min smak, men som skulle kunna vara det. Mm, det skulle kunna vara. Men det är en, ja, en viss typ av farsa, helt klart. Mm. Lämnar sina barn. Your mother loves you. Ja, det är kul. Men kvar då i huset så är det ju en brokig skara kids. I, alltså det är den här problematiken med några som är yngre och några som är äldre. Vilket gör att de har lite olika idéer om, om hur man bäst utnyttjar en sån här föräldrafri helg. Eller vad fan ja, man kan väl säga att de har dragit ett streck i sanden mellan varandra som kallas för pubertet. Ja. Och de som då är i någon sorts könsmågen ålder vill ju passa på med, med den grejen. Bland annat en syster. Och sen har hon sina douche-kompisar. Var hon då verkar ligga med en. Ja. Eh, och sen så är det hennes lillebror och hans polare. Och de vill ju mer hitta på olika hyss. Fan vad jobbiga de med. Ah, alla är ju så totalt sämst. Ja, de tror inte det är möjligt. Det är Hur nästan... blev det så här? <laughs> ja, stress på slaget bara. Titta på detta. Ja. Eh, de håller på. Och kivas lite fram och tillbaks. Mm. Med på olika hus och sådär. Finns ju en första plantering där när de simmar ut under vattnet. Ut i bryggan när de, de lite äldre festar. Så ser man ju någon varelse i vattnet där. Det mm. är sådär snabbt flimmer. Det är snyggt. Skitbra. Ja, det blir ju naturligtvis någon slags eh, Slumber party alien Abduction helt enkelt. Med extra allt. Men eh, sk skön design. Alltså också det här lite retroperspektivet får man känslan av. Ja men så ingen här, design. Lite för långa fingrar, lite för långa armar. Smala figurer. Mm. Som så här fram i skogen. Det ser väldigt väldigt bra ut. Mm. Det kanske säger sig själv då men det här har man ju lyft ut och gjort långfilm av sen. Ja och det är lite grann att fundera på där. Varför blir det långfilm av just den här? Slumber Party, Alien Abduction och eh, Amateur Night från eh, den första filmen. Ja, men Amateur Night tror jag, för, för mig så tänker jag bara att den, men den kanske var bäst i ettan, om man säger så. Den mm. hade någonting som vi kan göra någonting på. Det kan jag förstå. Mm. Sex och död. Men, men sen så är det inte så att de här regissörerna och de här människorna som får göra film här, att det här är ett sätt att dels pröva idéer, Mm. Och alltså det, det, det finns en väldig möjlighet här att alltså här, Jag hade någon idé en gång om sekten på den indonesiska landsbygden och så händer det här och det här. Mm. För det är ju oftast. Det är inte mycket mer. Alltså det är därför vi inte kan prata så där jättemycket om det för att till slut, alltså ganska snart kommer slutet med det vi inte vill berätta för mycket om. Mm. Men ofta är det väl det som är en idé. Så här, men tänk om det här skulle hända så kan man beskriva det i en mening ungefär. Mm. Och här får man möjlighet att testa det. Mm. Och då tänker jag att ett steg från idé till långfilm. Att det här är ett naturligt mellansteg. Ja, det. Så det kan man visa med här lite proof of concept också. Mm. Ja men kan inte jag få göra den här till en långfilm? För jag tror just den här Slumber Party Alien Abduction tror jag att han som har gjort kortfilmen också har gjort långfilmen. Så att det kan ja, vara en liten plantskola också på något sätt. Ja och det är också säkert så att det har inte suttit ett team med producenter i kostym och kommit fram till att den här ur första filmen och den här ur andra har mest kommersiell potential utan det handlar naturligtvis om att folk som har varit med och gjort de här olika delarna i VHS-serien de har ju naturligtvis olika ambitionsnivå och olika ekonomiska muskler och sådär att ta sig fram själva. Och det där är en process som vi ibland låtsas att vi har en aning om vad det går ut på. Det har vi ju naturligtvis inte. <laughs> Men, men det, det, ja, det, det är lätt att ställa sig frågan till någonting som man, man faktiskt inte har någon aning om. Nej, men, men det mm. nej, kan det vara intressant att spekulera lite kort. Ja. Eh, tape 49, alltså ramberättelsen, knyts ihop här lite i större utsträckning än i förra filmen. Ja, det får man säga. Det är det stora hela mer ordnat och uppstyrt. Ja, för mm. de har också, det har vi inte nämnt, men de tittar vid något tillfälle på den här snubb, försvunna snubbens laptop där han snackar om någonting. De ser ju en film på hans laptop som gör att eh, deras lilla mysterium, alltså var är han någonstans, det får ju en lösning. Ja, just det. Ja. Och, eh, så det innebär att spänningen fortsätter ju i någonting som de ser på skärm men som inte är en separat kortfilm. Och det är faktiskt ett jävla härligt grepp. Ja. Det finns ju inte i den första delen. Nej. Men det, det, det... Det, är, det är lite mer raffinerat lösa. Det, det är kopplat till ettan ju. Ja, ja. Det, det, mm. ja men det är snyggt. VHS 2 är i princip lika bra som VHS 1. Jag säger att den är stråtvassare. Ja, men jag håller med. Ja. faktiskt. Ja, men det, det, jag måste få, <laughs> få ändra mig så, med så Jag tittade på titlarna här och insåg att den här, här är tajtare. Det är lite större produktionsvärde. Det är lite mer. Eh, sammansatt, bättre ramberättelse, mer genomtänkt, absolut den här är bättre. Och det är nästan inga lösa trådar. <hör> Nej, precis. Nej. Utan där man ställer sig lite frågan. inför, men vad, vad handlar det här egentligen om i första VHS? Så är det inte några sådana oklarheter här. Nej. Vilket jag alltid är... Ja, för att välja på det ena eller det andra, oavsett vad Magnus Jävling tycker, så föredrar jag alltid att jag fattar vad det jag tittar på handlar om. Mm. Det, det tycker jag är jättebra. Mm. Om, man inte, om, om man inte ska fatta så måste det innehålla en massa andra kvaliteter som gör att det är värt att man inte fattar. Ja, och om det finns ett alternativ till att kan jag se det här på ett annat sätt men fatta mm. så väljer jag ju ja, dörren när man fattar. Varje timme. Nu ska vi säga några saker här. Vi ska prata vidare för våra fantastiska Patrons om VHS Viral och spin-off-filmen på Amateur Night som heter Siren Alldeles strax. Mm -hmm. Men sen vill jag också bara göra lite reklam för det avsnittet som kommer om tre veckor. För då ska vi prata om resterande VHS-filmer i franchisen. Och det som jag tycker händer är att efter att det här projektet har legat vilande i typ sju, åtta år. Så plockar man upp det igen med hjälp av David Brackner. Som hjälper Brad Miska lite grann, tror jag. Och har att bildnicken av kortfilmerna. Nej, men det kan du inte fråga på uppstuds nu sådär. Nej, men du gör jag inte det. Nej. Mm. Man får hjälp av Shudder den här streamingtjänsten som har kommit att bli en stor player när det gäller att producera ny högkvalitativ skräck. Och jag tror att man har förstått det här med att vi behöver vara tydligare med retroperspektivet. Mm. För det har man inte gjort hittills i de här två filmerna vi har pratat om, utan det är lite mer svävande. Men ska du ha, alltså hela VHS-estetiken handlar ju om att det är under vissa år, så då har man valt att döpa om filmerna till VHS. 85, 94 och 99. Och redan där så hör man ju att eh, det blir bra. Vet du vad som också har hänt under de tio år som gått sedan eh, alltså de här första BTS-filmerna kom ut? Nej. Det är ju att hela man säga, skräck, fantasy-miljön har blivit helt jävla besatt av retro. Ja, så, så var det faktiskt inte 2012. Utan det är ju någonting som har hänt under de 10-12 åren som gått sedan den första filmen kom ut. Ja, och då sitta på det här grundmaterialet eller den här grundidén med VHS så är det ju dumt att inte bara slänga in den i leken. Ja. Men den, jag tycker inte den faller under den här liksom trötta tråkiga estetiken, alltså retro. Absolut inte. Exploaterandet nästan, utan här är det ju det är så här man ska göra det. Ja, Som men det, det här är ju meningsfull retroestetik. Ja, nästan oundviklig ja, retroestetik. Det är inte att något jävla pundhuvud bara bestämt sig för att det här ska utspela sig 1981. Jaha, varför då? För att det ser bra ut på Netflix. Mm. Då, ja, då vill man ju skjuta sig över huvudet. Ja, exakt, exakt. Mm. Vi tycker väldigt mycket om våra patrons naturligtvis och skulle du som lyssnar nu fundera på att bli patron så får man gå in på patreon.com snedstreck podcast där kan man välja lite olika nivåer beroende på hur mycket man kan tänka sig lägga i månaden på att få dubbelt så långa avsnitt lite tidigare tillgång och lite annat smått och gott. Kolla gärna vårt instagramflöde också för om man skriver upp sig som ny patron och donerar 50 eller 100 kronor per månad, då får man en liten premie också. Och det kan vara en liten hög med filmer som man väljer själv från det som syns på vårt Instagramkonto. Eller så kan det vara att välja en eller fler böcker som också syns på vårt Instagramkonto. Det har aldrig varit mer värt att bli Patreon än just nu. Katalogen bara växer och växer. Då återstår det inte att göra annat för mig och Thomas än att tacka så hemskt mycket för att just du har hängt med hela vägen fram hit. Hoppas du hänger med in i Vitaments innersta rum nu om några sekunder. Och så önskar vi en riktigt god natt!